Hör ni, det är onsdag, det står den 23 oktober i kalendern. Det är full fart i Rapportsäsongen och det är väldigt hårda bud och straff där ute. Du tittar på Börslunch. Ja, hallå! Idag är det som sagt Robert Andersson från Aktiespararna och Elin Wiker, och vi har även Gabriel Mellqvist och mig, Kelly. Och väldigt många rapporter. Och Väldigt mycket. Rapporter. Ja. Hur är humöret? Ja, men det är bra. Det är väldigt kul med rapportsäsong. Då, är det, då det äntligen händer. Man kikar ju på alla bolag under hela året men det är ju när rapporterna kommer in som man får svaret. Någonstans. Om man hinner läsa dem. Vi snackade igår, Elin, om att det hade varit snällt i början av veckan. Igår var det inte så snälla mottagaren Det är det inte idag heller. Det är, inte idag heller. Och det är bland det bästa jag vet när det händer saker på börsen. Förlåt, alla bolag som straffas ordentligt idag. Men det är... Det händer ja, nånting. Ja. <laughs> Atlas Copco kommer klockan 12. Hur taggad är du? Jag är jättetaggad. Det är vår största undervikt. som Vi har. Vi är inte särskilt positiva till Atlas. Det är ett fantastiskt bolag, Det går inte att men vi tycker att det är väldigt dyrt. Så att, jag hoppas väl på en svag rapport. Då. Jag hoppas inte på en stark. Ja, väldigt intressant, väldigt dyrt. Vi ska snacka lite dyr hälsovård också. Eller hur, Kelly? Ja, men det tycker jag. jag tycker biotage, serad, har vi serad, är ner nästan 17 eller drygt till och med. Eh, Elin, du kanske vill ta över Biotage? Berätta mer där. Ja, Biotage eh, följer initialt väldigt mycket. Jag tror man är ner kring 15 Sen satte konfkalet igång. Jag har tyvärr inte lyckats hinna lyssna på det även om jag hemskt gärna hade velat men jag tänker att vi ska kolla på rörelsen för den är väldigt intressant så att vi ska se om jag kan få upp min skärm på det här då för någonting händer ju där att marknaden verkar ta till sig kanske mer siffrorna att det inte är så dåligt som man har förväntat sig. Det som är viktigt att komma ihåg med Biotage är att de har gått otroligt bra på ett år. Sedan. Det här såg det väl ut på om häromdagen också och handlades... Du hade en förändring under kompkalet. Det, det var ner. Det var ner. Det var mer. Ja. Men, men kanske samma princip om det är kolet. Biotage har jag dålig koll på. Du säger att det är lite av en små Småbolagsförvaltad darling Jag vill påstå det. Sen så vet jag inte om jag själv färgad från att ha bolaget, men de gjorde ett stort förvärv här för drygt ett år, eller mer än ett år sedan. och Man skulle bli ett bättre bolag, mer återkommande intäkter högre marginaler och mer attraktiva kunder. Jag vet inte om jag helt tycker att man levererar levererar liksom på marginalerna som man förväntar sig. Eh, och det verkar vara lite rörigt att reda ut de rörliga delarna i det här vi gör. För jag också tror marknaden reagerar så här. Men eh, ja, ett intressant ja. bolag. Adlife för nästa puck. Kort. Det känns ju också som ett bolag som börjar på A. Och som ett högt värderat bolag. Ja, men så är det, eh, obefintlig organisk tillväxt och eh, hög värdering. Eh, jag kan inte bolaget, någon vidare så men det är tillräckligt för att hålla mig borta. Det var väl en jättebra sammanfattning! Jag behöver inte förklara vad som hände i rapporten. Men det vi kan konstatera, för här har jag ändå kollat och lyssnat på konfkalet och marknaden verkar vara skraj. Det är också, som du säger, obefintlig organisk tillväxt. Man väntar konstant på att det ska bli bättre. Det blir inte bättre. Marginalerna ska upp, men de kommer inte upp. Man är inte tillbaka till där man var Innan covid, för jämfört med covid så är marginalerna eh, riktigt riktigt dåliga men också om man jämför med innan covid eh, och eh, det var någonting, med, jo jag tänkte på då är det är ett bolag som varit väldigt skulddrabbat och eh, när man är då ett förvärv... Drabbat, det är inget man har själv ansvarig för, det äh, är bara kom <laughs> Faktiskt väldigt sant. Eh, man har tagit på sig väldigt mycket skuld. och Eftersom man är förvärvsdrivna så innebär det att de inte kunnat förvärva de senaste åren. Men de har haft problem med de bolagen de förvärvar. Så det jag kunde utröna är ju att man inte kommer kunna förvärva förrän 2025 och att man kommer igång 2026. och Med den obefintliga organiska tillväxten plus marginaler som inte kommer i ikapp, eh, men vad är det då som ska lyfta det här? Vi går vidare inom från hälsovård till omsorg. Humana har rapporterat idag. Ja, Humana tycker jag är ett jättefint bolag. Man drabbades ju jättehårt av att man, drog, man blev om med tillståndet för att bedriva personlig assistans i Sverige här i januari förra året. Och Sen så fick man tillbaka tillståndet. i vad hade gjort fel i, i somras. förra sommaren alltså. Men övriga verksamheten har taktat på väldigt fint. Den personliga assistansen har såklart tappat väldigt mycket kunder. Men Allt annat växer. Man gjorde ett stort förvärv i Norge nu. Fina marginaler, deras konkurrenter har gått jättebra. För det är ju annars argumentet som väns mot humana är ju jättelåga multiplar, Vi räknar med P5 på nästa år. Eh, och då har man kikat på att ja, konkurrenterna också varit billiga. Men det senaste året, eh, Ambia är upp 150 någonting sånt, eh, handlas väl där P12 kanske på nästa år. Det är fortfarande lite billigt kan jag tycka. Så jag gillar Ambia också. Men humana på P5-6, eh, det tycker jag fortfarande känns väldigt billigt, det måste jag säga. Även efter 7 uppgång i dag? Absolut. Vad gör amerikanska humana, vet du Det kille? Uh, Ja men det är försäkringsbolag. Mer, så det, inte, inte att förväxlas med, med vårdassistansbolaget. Uh. Från försäkring till bank i nästa kapitel, va? Ja. Uh. Uh. Ja, men jag kan berätta att vi har fått två storbanksrapporter som båda var starka och friska. Jens Henriksson på Swedbank har vi pratat med, bland annat. Handelsbankens vd har vi också snackat med. Men Jens Henriksson pratade om att bolånen faktiskt minskar lite i en annan strålande rapport. Så här lät det. I Baltikum har vi sett en ökning av, av bolånevolymerna. Men i Sverige är det en, för det första det är en tuff och väldigt hård konkurrensutsatt marknad. Tittar man de första åtta månaderna, och det är där vi har statistik för så ligger vi ungefär på vår marknadsandel vad det gäller i, i det som går genom våra egna kanaler. Och Sen hade vi ett litet dipp i september och det berodde på att vi inte var tillräckligt bra på att snabbt svara på telefon i juli och augusti. Det blev sånt stort inringande så vi fick för långa köer. Nu är det fixat och nu handlar det om att gå framåt och verkligen se till så att vi kan göra fler bolånaffärer. Kolla gärna hela snacket på efn.se. Han pratade lite om personalminskningar också nu i spartider. Frågan är om svarstiderna kommer att bli bättre av det? Det, jag tycker inte det riktigt går ihop med att du minskar personalen, men du ska svara snabbare. Han säger att de har löst problemet, så jag undrar verkligen vad just problemet var. kan säga att räntanet överraskade starkt också. Det här var ju en väldigt bra rapport, jag vill inte fokusera för mycket på det. <laughs> I mean, uh, jag, jag gillar ju väl i stort sett alla storbanker, men Swedbank uh, bland annat uh, man kan väl säga, min take på storbanken är ganska enkel. Man har räknat med att Riksbanken ska sänka räntan och att räntan ska falla väldigt fort. Det är klart att den dynamiken finns där Det Men jag tror på att bolånemarginalen har pressats ganska mycket under hela ränteuppgången. Man har tjänat mer på inlåning, men tjänat mindre på utlåning. Och nu när räntan faller så kommer såklart inlåningsmarginalerna att falla igen. De kommer inte sänka räntan på lönekontot från 0 till minus 0,5 helt plötsligt. Då hade vi blivit Ja, ja. Men däremot så tror jag inte att bolånen kommer ner i samma takt. och Därför försvarar man inte ganska fint. I reala termer så är det Nej Jag tänker kreditförluster. Det är så också att Man räknar ju alltid med ganska höga kreditförluster på bankerna. Men trots allt så, så klarar de sig rätt bra, så det är inte så mycket kreditförluster i du hade någonting där på Handelsbanken. Du tyckte att det var någon återföring. Så... Ja, men Handelsbanken brukar, vara... men man brukar inte ha några, ju. Brukar inte ha några eh, kreditförluster. Och det generellt sett är ju någonting jag tycker är synonymt med liksom, svenska banker att man oftast eh, tar det säkra före det osäkra, better safe than sorry mm. och eh, guidar högre och eh, förväntar sig högre, men sen kan istället återföra dem. i så fall. Det gjorde Swedbank förra kvartalet. Mm. Det här kvartalet hade man kreditförluster, men väldigt, väldigt lite. Det verkar inte vara, möjligen kan man säga Företagsutlåningen i Swedbanks fall är lite, lite dämpad och det känns ju naturligt i det här konjunkturläget. Har du någon reflektion på Andra delar? Ja, men att kreditförlusterna är låga förvånar mig inte, givet att de har varit låga hela den här högräntevågen. Så att det är ju inte nu de kommer att bli höga. utan det hade i så fall redan hänt så att, jag, jag tror inte att det kommer att rusa. Såklart så är volymerna fortfarande låga. Det är, ju något, det är ju snarare bopriserna börjar alla som vi ser tillväxt i både Handelsbanken och Swedbank. Men det behövs inte tillväxt. När man handlar på P 8, direktavkastning, 10–8 Jag kan få ihop ett case på det här ändå. Kolla in även vår intervju med Handelsbankens vd Micke Gren på efn.se. Från bank vidare till Intrum. Tänkte jag nämna Kort, Kelly. Alltid lika obegripliga rapporter, men du ja, har verkligen. tittat på det. Ja, men de, de missar mot förväntningarna. Så aktien är ner 7 eh, Omsättningen föll i tredje kvartalet. Eh, servicing är väl den enhet som sticker ut eh, mest positivt. Annars är det klart sämre rakt över. Eh, ökad skuldsättning, negativt rörelseresultat. Eh, man tar en one-off på drygt en miljard. Och så blev man nedgraderad i, i går. Jag vet inte hur mycket man ska titta på siffrorna i rapporten, hur mycket man ska titta på liksom obligationsstrukturen och överlevnaden här. Jo, ja, men det är ju exakt så. Det här är ju ett bolag där liksom 90 av bolaget ägs av obligationsinnehavarna, och det kommer ju bli 100 jag, jag tror att det som brukar vara standard i den här typen av bolag det är att obligationsinnehavarna kommer ta allt. Så att, att vara aktie-, obligationssidan är ju inget jag sitter med. Det, det kanske kan vara intressant, jag vet inte. Men aktiesidan... Otroligt hög risk att eh, obligationsägarna tar hela värdet. Mer eller Kinnevik stiger faktiskt på börsen idag. Äntligen! Det är vi inte vana vid. Eh, detta beror på en intervju med Dagens Industri där Georgie Granev öppnar för återköp av egna aktier. Kom ihåg att Kinnevik handlas till enorm substansrabatt eftersom ingen tror på värderingarna i i de noterade innehaven. Dina tankar? Ja, men, eh, jättebra eh, ska jag säga. De misslyckas ju totalt med att göra andra investeringar så det är väl jättebra att köpa tillbaka aktien. <laughs> det ser <är> så ut <laughs> men så är det faktiskt. Elin vill du flika in något? Jag tycker det är riktigt gott och väl där med vår och år kommer klockan 12 också, den kommer inte hinna prata om. Har varit lite sådär va? Ja, men, eh, Jag tycker nu får sig lite spännande att följa. Ändå. Eh, inget väger och vi har ingen särskild på det men eh, har ju lite kortare räntebindningar eh, så borde kunna eh, gynnas lite snabbare eh, än eh, flera andra sektorer. Ska vi gå vidare till konsumentbolagen? Kelly? Jag tänker Tule, som är upp ganska duktigt. Vill, vill Elin kanske berätta mer om den? Ja, det, är, om den. <laughs> det är en aktie som har harvat runt och nu samma nivåer de senaste månaderna. Och med tanke på alla de vinstvarningar vi sett inom konsument så har ju investerarna varit skraja. Men Thule visar det att man inte behöver vara rädd. De växer 4 organiskt, och exkluderar man valuta så växer de också i samtliga regioner. Eh, det jag tror att man verkligen ska fokusera på är ju den otroliga bruttomarginal man nu har uppnått. Eh, det är som jag kan se det starkaste för ett Q3, eh, som brukar vara ett eh, lite sämre kvartal. Eh, och, eh, drar man ut det här med att de kommer få en ökad omsättning framåt och så, vidare, så kan man ju göra en ganska stor marginalhistoria och då också en EPS-tillväxthistoria. Jag är lite överraskad. Vi äger Thule, så jag är jätteglad. Men jag är lite överraskad. Det är ju 30 försäljning i Tyskland. här och Tyskland har man ju inte pratat om som en jättestark marknad. så Jag är imponerad över hur de lyckas. Men någonstans bekräftar jag väl bilden och att det är riktiga kvalitetsprodukter de säljer. Så att Top. Jag är glad. <laughs> Annat är med... Aktien är upp 12,5 12 oh mm. Annat är det med Dometic. Ständigt skadeskjuten, vinstvarnande, nedskrivande. Men vi tycker om vd. Är i alla fall. Svag på de flesta punkter, ska man kunna säga. Ja, det är det. Och då får vi väl fundera över när vändningen kommer. Vi är positiva till Dometic. Vi kom ut med en körprick igår. Det, är ju så. det ser svagt ut just nu. Men... Vi, ser att produkt, vi, vi tycker att produkten är ganska bra och vi tror att marknaden kommer att vända ganska snart för konsumenter i Europa. Eh, så att, ja, det är ju lite där. Ska, När ska man våga in i de här bolagen? Eh, och vi vågar nu. Dina tankar? <laughs> Ja, jag tänker på att de har ju, ska nu avyttra en del av produktfortföljningen. Juan eh, Vargas är ute och pratar med Nyhetsbyrån direkt och säger att man har identifierat en del avyttringar och att det kan bli fler men att eh, man återkommer kring vilka områden. Så ingen riktigt tydlighet i det. Eh, men det har ju varit ett sorgbarn de senaste eh, åren, tycker jag. Nu byter vi till kamera 5. Kolla in den här. Eller en är en enhörning. Eh, Georgie kan sikta på den här typen av investeringar. Den är också inköp på Rusta. Vi tittade på den. den var En viral produkt. kostar 495 spänn på Rusta. Elin är väldigt upphetsad över detta. Eh, jag var på Rusta för första gången på väldigt länge. Väldigt billiga produkter. var min reflektion. Väldigt många produkter. Hur är aktien? Jag tycker att aktien är dyr. Eh, det är lågprissegment. Verkar verkar göra mycket bra, men ända sen noteringen så jag tycker det känns det för dyrt. Jag kikar hellre mot ett tokmann eller något med dollarstore i Sverige. Det är ju P10, ungefär. Vill du säga något om det eller om enhörningen? <laughs> att enhörningen är helt otrolig. och Alla säger att den är lite plastig, vilket jag tycker bara är alldeles utmärkt fint. Den glimmar ju gulligt. Ja. Husbana. Nästa punkt också. Också, ja, verkligen. också en besvikelse. Och även om man har guidat ner liksom tidigare så, så fortsätter den här i samma dåliga skick. Och, eh, vi hade ju med oss eh, vet jag, Pavel eh, Hajman och han berättade lite om huskorna här. Trots eh, sänkta räntor och trots eh, en inflation som, som har reducerats kraftigt eh, så finns det fortfarande en återhållsamhet i marknaden. Eh, och, och Det behöver vi ta fasta på. Gardena, eh, som vi nämnde, eh, hade ju, eh, en väderpåverkan som var ganska så stark i kvartal två. Den fortsatte delvis in i eh, kvartal tre. Juli månad var, var också en, en delvis en, en ganska så regnig månad. Eh, och Bevattning eh, drabbades ju även. Eh, under juli månad. Däremot ser vi en accelererande nedgång i USA eh, för vår verksamhet där. Eh, och det är den som i huvudsak eh, eh, bidrar till, till den organiska nedgången un under kvartalet. Och eh, ja, det... Ni får gärna titta mer på hela intervjun på och Nu har ju även Atlas hunnit kommit in med rapport, eh, och det ser sämre ut än väntat, så att jag antar att du jublar här. Orden är upp 1 organiskt, intäkterna minskar 1 organiskt. Svagare än förväntat över hela linjen, va? Ja, men, är det? Som jag ser det, och sen så ser jag ett uttalande här att man spår att aktivitetsnivån kortsiktigt kommer försvagas något. Så det här känns som en inte så bra rapport och jag ser initialt att Atlas är ner 2,5 eh, Nej, vi känner oss alltmer... Dina tankar? Nu har du inte läst rapporten. <laughs> men, men, men på de korta kommentarerna så kan man säga att det låter ju inte som ett bolag som förtjänar en all-time-high-värdering eh, och en värdering mot sektorn. Så att, eh, ja, eh, Det ska bli spännande att läsa. Men måste värderingen ändras för att konjunkturen blir mjukare? Atlas har ju ändå bevisat sin resiliens i nedgång. Jo, men det har de eh, men det är ju inte värt vilket pris som helst. Eh, så att Atlas är ett jättekvalitetsbolag, men att eh, handla på över P 30 eh, i ett sånt här konjunkturläge, när som sagt eh, omsättningen minskar, eh, det, det får jag inte ihop. Vad köper du istället? då? Äh, men bland annat Bank och Humana. <laughs> äh, men det finns en ju spännande bolag. Eh, det ska säga så att Stockholmsbörsen värderas ju under sitt historiska snitt. Eh, däremot så verkstad, som är 41 av index, värderas långt över sitt historiska snitt. Så att, eh, jag är positiv till väldigt mycket som inte är verkstad. Eh, ska jag jag tänkte att vi ska snacka lite andra verkstadsbolag, om du inte har nån mer. Visst, det är svagare än väntat, men så mycket svagare kanske det inte är. Utan man får nog läsa det mer ordentligt. Sekventiellt verkar också plana ut, mm. vilket skulle kunna vara positivt. Ingen har blivit rik någonsin på att korta Atlas Copco, sägs det ibland. Jag vet inte om det stämmer. men, ja, men Det stämmer nog. <laughs> Däremot så finns det... Andra verkstadsbolag att sätta tänderna i? Volvo Cars borde vi ju nämna. i alla fall inline på försäljning, lite svagare ebit på grund av valutaeffekter men bättre än befarat, min snabba take på Volvo Cars. Jag vet inte om du vill lägga lite färre där ja, men, Man får ändå imponeras lite av Volvo Cars. Alltså, alla personbilstillverkare i hela Europa möter ju en otroligt svag marknad. och Här gör Volvo mycket bra. Det är ju klart att de guidar ner lite och det är väl det aktien faller på faller men, men det tycker jag hade man väl fått förvänta sig. Så att, Givet att de presterar så här fina marginaler så tycker jag faktiskt att aktien kan vara lite spännande. trots allt. Det är ju jättetuff marknad, men man har lyckats bra i elbilsomställningen och levererar fina marginaler, så att jag tycker väl att det är lite småspännande. ändå. En tanke kring marginalerna tror jag... då är bara att Det flashade förbi för att Det är de här -kostnaderna, eller avskrivningarna som påverkar marginalen positivt. Och att Det kanske inte är så kvalitativt. Eh, så vågar man eh, bedöma att det i sig är liksom en underliggande lönsamhet om det nu är liksom att man fifflar, tänkte jag säga. men det är nog fel ord. Men med just de avskrivningarna. Men det är ju klart man drar ner på alla utvecklingsprojekt. så du är helt rätt, eh, Men det, man hade kunnat förvänta sig eh, tror jag är en uh, stor försvagning, ja. och, och det tycker jag inte vi ser. Ja. Right. Eh, Birger, kan vi väl nämna kort. Svenskarna verkar hålla i förstås. Det märks på eh, eh, nybilsförsäljningen. Däremot är ju eh, serviceaffären fortsatt hygglig. Jag staplar ur rapporten där man ser dynamiken. Omsättningen ner lite grann, men tufft förstås att försvara eh, marginalerna där. Eh, någon gång tar det väl slut. Det är Intressant, Elin. Inte bara i Bilia, så är det intressant att titta på många bolag som går i de här tiderna i skiftet från nyförsäljning till serviceaffär, vilket kanske förklarar lite av den resilienta marginalförsvarning, det var ett konstigt ord, som vi alla ser på börsen i rapportfloden överlag. Du får rädda mig. får Ja, absolut. Förutom då i Dometic, där folk tydligen väntar med att lämna in sina saker. Men man pratar ju ofta om bilet, att det är stabilt just i sämre tider. så kan man luta sig tillbaka mot serviceaffären i bättre tider. så är det nybilsförsäljning. Och De samverkar lite, grann så att när marknaden kommer igång igen så kommer sedan serviceaffären också komma och bli ännu större. Ja, det är ett äh, intressant äh, bolag, särskilt efter allting som hände med hela Volvoavtalet och fram och tillbaka. Jättetrevligt. Nu ska jag läsa högt ur ny rapport sen ska vi tacka för kaffet. <laughs> vi noterar Fortsatt viss tröghet i uthyrningen med anledning av lågkonjunkturen med några fler diskussioner om minskning av ytor vilket märks i synnerhet för kontorsgäster i Finland. Det tycker jag rimmar lite med oron vi har i fastighetssektorn i, i, i stort. Vi har lite värdeminskningar i den här rapporten och vi vd-byte också att se fram emot. Vem det blir också en rapport att plocka på volley. Men... Ja, ja, exakt. Jag kanske inte kan säga så mycket om Nyfosa men generellt sett så kontorsmarknaden är jag lite förvånad över att den har stått emot så pass bra. Om vi, jämför, vi behöver ju inte gå, åka till USA för att jämföra och se jättehöga vakanserna utan det är bara kolla de större städerna i Europa. så Ser man nu kontorsvakanserna stiger som tusan... Så Jag är inte jättepositiv till kontorssegmentet. och Det är väldigt intressant om det börjar komma lite tydligare indikationer på det. Det räcker väl med att åka till Kista, tänkte jag säga. Ja. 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 <laughs> ja, någonting som jag tänker på, apropå bilar, som vi Jag pratade nyss. Eh, jag tänker nybilsförsäljning. Tesla kommer ikväll, tror jag kommer Tesla ikväll. Och Coca-Cola. Coca kommer väl Och Boeing också. Mycket spännande. Under eftermiddagen, tror jag. Vi avslutar med en liten bild. Vår favoritbild på de svenska rapporterna i veckan. Idag är väl den näst värsta, eller bästa, dagen beroende på hur man ser på saker. Imorgon kommer Fortnox allting. Hur mycket som helst. och Då är vi tillbaka. Dels 8.45, en snabb summering. Sen 11.45 med en Rapportspecial. Väl mött då igen, Robert, Elin, Kelly, och jag tackar för oss. Ha det gott!